Brad i det gamla stora huset. Och sen så har det någon hurrat banken. Då måste jag gå iväg. Det är ett fall för Mr. Smith. Nej! Jag förstår att ingenting av detta får komma ut. Nej. Absolut inte. Ett av de viktigaste valven har blivit länsare. Ja. Det är alltid bakom 20 minuter. Fallet ska vara löst till dess. Då vill jag att det ska vara färdigt diskuterat. Adjö. Mr. Smith. Ja. Så, jag har... Säkerhetsvakt här. Ja, om ni kunde ställa er lite här så kunde jag få inspektera varvet. Jag vill först höra vad som har hänt. Vilket valv är det som har blivit stulet? Det är detta valvet. Valv nummer 51. 01. Oh, jag förstår. Det är nämligen ett mycket viktigt arvgods. Okej. Till den kära drottningen Elisabeth. Det menar ni inte. Har hon detta valvet? Som stulet. Okej. Och som ni ser så är det en enda röra. Ja, han har inte varit så försiktig, vår lilla vän. Nej. Och därför så tänkte jag att ni kan väl leta efter ledtrådar. Eller vad ni nu vill leta efter. Ja, självklart. Nu skulle jag behövt mitt förstoringsglas. Men det, jag hade så bråttom från stationen så jag glömde det där. Mm. Jag ska givetvis låsa upp valvet då. Ja, men nu ska jag genast valvet. Ja, bra. Jag skulle gärna vilja veta vad, när prinsessan var här sist. Ja, nu är det ju så att det inte är prinsessans valv, utan drottning Elisabeths valv. Och vad jag vet så har hon inte varit här de närmsta dagarna. Ja, okej. Vill ni släppa grinden, är ni snäll? Åh, en helvete, ett pulka. Yes. Pulka här. Jag förstår. När fick... Ja, om ni ursäktar, ska jag leta ledtrådar. Ja. Jag går naturligtvis till min post. Leta vidare så. Ja. Hon var unge en gång. Alltså, tusan. Aha! Påstå. Nej, jag är lite. Släpp ut mig! Kom tillbaks! Släpp ut mig! Vad är detta för här?